välkommen till en ny vlogg. Och idag kommer vara också en så här stört rolig dag. Jag kommer träffa Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch Thor. Och sen kan jag komma med jättemånga härliga framgångstips. Och även vara reporter för TV4. Så att jag ska hänga med Moderaterna lite grann, som ni kommer se. Så nu har jag träffat Ebba här. Hur känns det? Är du laddad? Det känns bra, jag är laddad. Det ska bli så jäkla roligt. Ja, men verkligen, verkligen. Jag har ju lyssnat på en del av dina poddar faktiskt. Mm. Bra att du inte lyssnar på alla, det har inte tid med. Nej, det har jag inte tid med. Det kommer att bli sjukt roligt. Får du säga också med i vloggarna? Inte. Dryck om ni skulle vilja ta någon här. Det finns kaffe, vatten. Tack för kaffe. Tror du på Gud? Ja, det gör jag. Vad är Gud för någonting då? Generellt sett så lägger jag nog inte så mycket tid och kraft på att tänka på det, men jag ser det väl som någonting mer än bara det vi ser här och nu, någonting större än oss själva, någonting större än mig och dig. Vad tror du händer efter döden? Jag hoppas att jag kommer till himlen, men jag vet inte. Ingen vet. Det beror på valet. Det kanske. Det beror på hur du röstar den 9 september. Det beror på hur Gud röstar. Det beror på hur Gud röstar. Det beror på vad han sätter för premisser. Det vet jag inte. Din pappa gjorde ju lite sköna grejer på dig också. Han utmanade mig. Det gjorde han. Ju äldre jag blev och ju mer jag kunde prata så brukade han skicka med mig någon fråga. Sådär. Han har ett jätteintressant jobb. Gå och fråga honom vad han jobbar med och vad han har gjort för att ta sig dit. Gud vad coolt. Ja, och det där det gav ju mig liksom ett förhållningssätt och gjorde väl att min pappa fick mig att även i den lilla världen runt honom på något vis resa och upptäcka den stora världen och vidga mina vyer ganska tidigt. Och sen körde han mig ju alltid till grundskolan. Så varje morgon så brukade han släppa av mig med orden: tänk själv, våga ifrågasätta i en positiv ton och bilda dig din egen uppfattning. Och det har ju också gjort att jag även i sammanhang där jag har varit barn och det har varit andra äldre vuxna, så har jag ändå vågat vara lite kritisk, vågat fundera kring det här jag hör, håller jag verkligen med om det? Det har nog betytt jättemycket, både i form av ja, att det har satt en självkänsla i botten hos mig som är god, som gör att jag vet att jag är värd någonting, men också en nyfikenhet och ett kritiskt öga som gör att jag sväljer inte vad som helst. Hej då! Vad häftigt, när man kör klart med Ebba Busch Thor. Och en sak jag tog med mig från henne, det var när hon sa så här att man ska drivas av möjligheten att lyckas istället för rädslan att misslyckas. Om jag står inför en utmaning som jag tycker är väldigt tuff, så här att åh, vad rädd jag är för den här. Och det här, man vill bara sjunka ner genom jorden. Så kan jag tänka på samma sak där, att nej, men hur stort är det här om 3 år? Alltså, kommer jag ens minnas den här situationen överhuvudtaget? Är det här någonting som har så stor betydelse om 3 år? Nej, det har det inte. Bra, då kör jag. Älskar framgångspodden, den är det bästa så. Älskar podcasten! Fan vad kul! Framgång! Härligt. Jag har lite bråttom faktiskt, för att jag är lite sen. Det drog ut på tiden lite mer än jag trodde. Men sen ikväll också ska ju jag och Margot sitta med på TV4 Nyheterna och prata om valet. Och jag tror jag kommer prata en del om partiledarnas morgonrutiner. Nu åker vi vidare! Nu har jag kommit hem och har fixat mig, för nu ska vi ut till TV4. Jag valde den här fina outfiten. Det blev den här röda t-shirten, gröna byxor. Jag tycker det är lite skönare faktiskt. Det var ju så att jag hade superstrikt förut att jag bara skulle köra kostym. Men sen var den som skrev till mig och sa: du är ju fan en cool, skön kille, du kan bara köra kostym hela tiden. I alla fall, jag ändrade mig allting. Och nu har jag t-shirt och som max en kavaj på. Och det känns så jävla bra. Vad fan ska jag gå runt med den där äckliga, jävla, vidriga slipsen hela tiden? Det är så jobbigt, konstant hela tiden. Det är så himla varmt väder också. Och när det var förra sommaren, då hade jag kört den hela den här sommaren. Att dyngsvett, jag hade alltid kavaj på mig, för jag hade varit så svettig under, så det hade dött med kavajen. Jag har ju en present också till Margot, för hon tyckte jag hade med så här partiledarna förra veckan, såna här figurer. Så då gjorde jag inte henne, kolla vad fin. Kolla, Margot Ditz, framgångspallen. Men nu ska vi i alla fall dra iväg till TV4. Så är det här, det börjar ösregna. Där borta, nu springer jag snabbt. Tjena Margot. Ja, är det vlogg-time? Idag är det vlogg-time.
härligt. Ja, nu är det så att jag blir fixad och donad. Nu sitter jag här i loungen. Men vad fan är det här för någonting? Bullar, bullar. Ska man ta bullar? Tjena pärlan. Hur mår du? Jag mår bra, precis hemkommen från mig. Ja. Är det kolsyren där? Ja. Du vet att det försurar kroppen. Jag älskar kolsyra, jag är beroende av det. Men jag har en present till dig. Kolla här. Margot-docka, Margot-partiet. Wow. Kolla, du vet, nej, men gud, jag har ett pistecken också. Ja, hur fin som helst. Jag älskar tröjan. Är det här någonting vi kan liksom designa? Det här är ditt nya klädmärke. Om man går ditt partiet. Jag älskar. Det här är för djuren. Ja. Det är för alla bebisar. Mm. Det är för bodybuilding. Arnold Schwarzenegger. Och jämställdhet. Rösta. Där, då är vi här. Ja, välkomna till Valspurten, programmet där vi tar tempen på de tre största partierna inför valet. Vi skickar ut Alexander på stan för att göra vad då? Jag följde med Moderaterna under några timmar och kollade på vad de gjorde och hur de hade det. Och det var sjukt intressant faktiskt. Det var en del frustration från poliser och väktare. Men ja, ni får se. Det var ganska roligt. Väldigt kul. Ska vi ta en titt? Det tycker jag verkligen. Nu ska jag göra en jätteintressant sak. Jag ska nämna er hänga på Moderaternas finansborgarrådskandidat Anna König Järlmyr. Så nu drar vi. Jag är ju gammal simmare, men du har ju något så härligt simmarmått då. Vad är det för någonting? Ja, det är fortsätt simma. I filmen Rädda Nemo så säger Doris det. Och det är lite så här mitt motto, att det finns inget alternativ. Det går liksom inte att stanna upp, utan det är bara att fortsätta simma även om det är ganska tuffa tider. Jag har ju trägen vinner alltid, det är lite grann samma sak. Ja, men det är ju det. Vi pratar ju mycket med så här yngre väljare och du också. Så om du skulle ge så här ett så här grymma karriärtips för att de ska komma långt i livet dit de vill klara sina mål, vad hade du sagt då? Nu skulle ha några korta, bara bam, det här och det här. Ja, alltså, någonting jag har tänkt på mycket så här, det finns inga genvägar, du måste vara beredd att jobba stenhårt för. Och du måste kunna vara beredd att jobba kvällar, och, för det är liksom arbetade timmar som är, ja, det är det som är, som gäller. Sen, engagera i någonting som du tycker är roligt eller som är väldigt viktigt för dig. Det går inte så här, av strategiska skäl, till exempel som politiker, att välja en fråga, men du har kanske inte riktigt, alltså, engagemanget för det området. Mm. Du driver ju Framgångspodden där du intervjuar personer som är framgångsrika inom sina fält. Du har intervjuat partiledarna. Är det något speciellt som har slagit dig när du har gjort det? Men de är extremt så här, duktiga retoriskt. Alltså, de är de absolut bästa retorikerna som jag har träffat. De är extremt skickliga. Alltså, utmaningen, det är att komma in på dem på djupet. För att de gör ju så här hundratals intervjuer. Vissa partiledare som jag har träffat, de kan ju göra så här 4 intervjuer på en dag. Och då att jag ska verkligen så här näsla mig in i dem och försöka få ut någonting och få ut vilka de egentligen och vad de tänker och tycker, det kan vara utmaningen. Så att de kan vara lite robotar, ska jag säga. Han har ju verkligen också fötterna på jorden, känns det som. Han är väldigt stabil och trygg, skulle jag säga. Vi får se hur snabb han är i spurten, för nu är det inget maraton längre, utan nu är det spurta in i mål. Ja, och det kan ju vara lite negativt för han. Att han kanske inte skiljer sig åt det ena eller andra och håller för mycket. Vi ska göra så, vi tittar på när han gästade ett litet utdrag från den gången. Jag är en rimligt realistisk optimist. Alltså jag är inte dum optimistisk. Jag fattar att om jag kommer till flygplatsen efter avgångstid, då kommer sannolikt inte planet stå och vänta. Alltså, jag fattar liksom, jag skulle... Men jag är liksom, jag är så där, så att jag tror att finns det en rimlig möjlighet, så ska man ta den liksom. Och inför det här valet, jag fattar att vi inte kommer få egen majoritet, men jag har en rimligt optimistisk grundförhoppning. Det här kommer kunna gå ganska bra, och då jobbar jag med den utgångspunkten. Vad säger du, rätt klassiskt han är en rimlig realistisk optimist, och det är ju det som både är hans fördelar men också kan vara hans nackdelar. Och nu har det ju inte gått superbra för Moderaterna. Varför är det både fördelar och nackdelar? Nej, men det kan ju vara att han är väldigt trygg i sig själv, han är väldigt så här down to earth, men det kan också vara att han då inte sticker ut åt det ena eller andra hållet som gör att han liksom får den här pressen eller får den här känslan att han är den här liksom riktiga vinnaren. Att han kanske måste skilja sig lite mer. Mm. Vi får se. Tack så mycket, Alexander, så länge. Vi pratar mer med dig om en liten stund här. Så där, nu var det klart. Hur kändes det? Jättebra. Det kändes bra, eller hur? Det var riktigt kul, ja. Nej, vi glömde våra dockor. Alex var för blyg för att visa dem här i tv. Där är han, Alex. Jag får ta nästa vecka. Ja. Nästa vecka måste jag visa dem.
Skönt, det var kul. Vi fick in ett bra flow. Det kändes roligt, det var kul. Jag ser fram emot nästa söndag. Då är det sossarna som ska ratas, rankas eller vad fan man säger. Ja, det blir nice. Men nu ska jag hem. Jag går och lägger mig ganska tidigt. Jag sover ju runt 21.30 någonstans för att jag tar första matningen vid 2. Eller inte första matningen, men min första matning. Ida tar alla innan. Så jag ska fixa mig nu och gå och lägga mig. Men jag vill nu säga så här. Stort tack för att du tittar och tryck jättegärna tumme upp, prenumerera på kanalen. Vi kommer börja sända jättemycket härligt bra content nu. Så att stort tack att du lyssnar. Du lyssnar, tittar, ha det bäst, ciao!